Vad kommer ni ifrån? Göteborg allihopa. Allihopa? Ja. Hur bildades bandet? Det är lite komplicerat, men vi tre har varit med från början. Och nu på senare tid så har Love och basisten Olle, som inte är här, kommit med också. Men ja, jag vet inte om det var svar på en fråga. Är det första festivalen ni spelar på? Picknickfestivalen har vi spelat på förut. Ja, just det. I Göteborg. Hur laddar ni inför den här? Ja, vad säger ni? Vi dricker lite gin och cola. äter några chips och stämmer gitarrer. Det gör vi. Lycka till! Tack!